Ovetande. Så ovetande för min medicin. Och de har bara mått dåligt för stunden. Inte röra mig alltså med den där. Det kommer bara kittla lite. Rör inte mig. Nej, rör inte mig. Men jag rör inte. Vad näst. Gå runt bredvid. Nu är det vår tur. Men jag då? Spring Niklas, spring! Dagen. Fuck det här alltså. Palla inte ramla alltså. Jag vill inte bara lera ner hela det som är Niklas.
Thank you.